Mitt namn är Valdemar Ahlroth. Jag är 25 år gammal och spelar för Storvreta IBK. Och det här är min klubba. Jag spelar med Zone Floorball. Just nu är det en lite egendesignad klubba, inte så som man kan beställa den. Med det klassiska Airlight-skaftet. Jag spelar ofta 27 flex, som är ett återkommande skaft som kommer varje år från Zone, som är fördelaktigt för mig. Jag kan i princip bygga samma klubba varje år, vilket är skönt. Jag känner lite trygghet i det. Sen har jag en boss hos Zone som bestämmer lite vilka klubbar jag ska spela med, men ibland får jag välja själv och då blir de snygga som den här. Så just nu spelar jag med en Airlight 27, vilket är ganska hårt tycker jag. Den är 104 cm från början, men jag kapar ner till 102. Då 102 inte finns utan det är 100 eller 104 som gäller, då får man kapa. Så spelar jag med ett gult Supreme-blad i mediumplast. Det är dock PP-plasten, den svampiga plasten, som gör att jag känner bollen lite bättre. Får med mig bollen på ett bra sätt. Antagligen så påverkar skottet lite negativt, men det tycker jag väger upp i vilken kontroll man har med bollen. Så jag är före radenplasten, har alltid spelat med den sedan den kom, så jag trivs bra med den. Sen just nu spelar jag en Monster vit linda. Allting från Zone, annars är det otillåtet. Och brukar spela grå också. Det varierar. Just nu tycker jag att den är snyggast med vit, just därför blev det vit. Men vanligtvis blir det grå för den håller längst, och det är väl den färgen som alla spelar med för att den är bäst. Den känns bäst och den är stryktåligast. Anledningen till att jag har Supreme-bladet är för att jag tycker att det är väldigt bra allround-blad. Jag har bra passningar och bra skott med det. Plasten gör ju sitt för bollbehandling. Så. Har spelat med det här bladet sedan det kom. Det var väldigt länge sedan nu och jag är väldigt nöjd med det. Jag kör ganska mycket hook, kanske svårt att visa, men som du ser kanske mycket böj. Vilket gör att jag oftast har ganska fördelaktigt när jag får suga in bollen och köra dragskott istället för andra sorters skott. Så skulle jag säga att dragskottet är min största styrka med just den här klubban och det här bladet, och har väl alltid varit egentligen. Har väl alltid sett som en vågspelare i innebandyvärlden, och det trivs jag med. Jag tycker att det är kul att skjuta dragskott och jag känner mig trygg med bollen när jag får ta in den och ha lite tid med den. Jag skulle säga att jag är väl den mest erfarna klubbbytaren av alla, i och med att jag har väl, jag tror jag har 30 klubbor i förrådet som är ensam om. Jag blir inte av med alla, för jag skjuter sällan av klubbor och saker går sällan sönder för mig. Så det är väldigt sällan jag behöver byta klubba, så då blir det att jag byter för att någonting är lite utslitet eller behöver lite nytändning, eller det kan vara vad som helst. Men jag byter klubba när jag känner att jag behöver det, sällan för att den tvingas. Liksom. Mina rutiner är egentligen endast att jag byter lindan när den är sliten, och det är jag väl väldigt bra på. Här brukar jag inte behöva byta så mycket andra lindor, men i tidigare lag som jag spelat så har jag fått vara en lindebytare åt alla andra, för att folk som litar på mig. Liksom. Sen har vi 2 duktiga materialer som sköter det här åt oss också. Sen är jag lite annorlunda när jag sätter på mitt blad. Jag använder inte skruvar som många gör. Jag kör med tygtejp och värme. Så jag drar av bladet, sätter en tygbit med vit coachtejp, värmer tejpen lite grann, värmer bladet, så trycker jag på det och kyler ner sen, så sitter det som en sten. Det har jag gjort sedan jag lärde mig det av Oskar Fagerlund när jag var så här gammal. Och de som inte gör det, de är väl lite rädda för att det ska släppa. Har aldrig gjort det för mig och sitter på millimetern rätt tills man tar av det med värme igen. Så det är ett tips till alla som vill slippa ha skruvar som till slut börjar glappa, för det gör allas. Och då får man skruva åt den lite hårdare, men skruvar gör att det till slut börjar glappa. Tejp sitter som berg, det tror man inte, men sätter man tejpen på insidan och trycker på bladet så sitter det stenhårt. Tips till alla unga som ska välja en ny klubba är väl att gå för det märke som de tycker är roligast. Ja, gå för det som ni tycker är skönast, och sen får man väl försöka hitta sin grej hos det märket då. Ta den klubban som man tycker är snyggast, ta den som man tycker verkar skönast. Sen får jag ganska mycket frågor om min hook, så här, hur jag hookar och varför jag har min hook och så här. Och det är egentligen inte så stor. Det är
mirakelgrej jag kör, utan alla kan ju hitta sin hook. Jag tycker inte att det är så jävla viktigt att alla ska ha en speciell hook, utan skjuter man tillräckligt mycket med skott med rak vinkel så kan man skjuta med det. Skjuter man mycket skott med jättemycket vinkel kan man få bra skott med det. Så det handlar om att skjuta mycket och lära sig sin hook. Så gör din egen grej och bygg den klubban som du vill ha. Vår huvudsponsor Stadium har ju brett ut att dra innebandy bara för att de sponsrar just oss. Så det finns så gott om innebandyklubbor där, så vill man hitta en ny innebandyklubba om man vill ha en liten nytändning som jag behöver ibland, så är det bara att dra till Stadium och köpa.